Hejsan kompisar. Jag har precis varit och handlat lite då på Jägersro Center Malmö. Dollarstor och lite annat. Ja, lite annat jag ska pudra. Så att rolig Halloween-grej och annat. Det blir, kan bli en video om det om du vill. Men nu ska jag i alla fall äta middag. Det blir Whopper Meal för Burking på Jägersro Center. Jag ska cykla hem så jag kan ta en sån. Sån här burk, annars är det ju läsk i hela väskan eller i påsen. Ja, jag cyklar alltid när jag ska handla. Yes, då visar vi att jag köper någonting. Vanlig Whopper Meal. Och pommes frites. Stor pommes frites. Man får dem i påsar bara ju. Man får inte som McDonalds dem i såna, ja, hållare. Det var inte så jäkla kallt idag. Fast det är i mitten av oktober. Ja. Det visar ju vad det är som att det går på mil. Den innehåller tomat. Vad fan står på videon för? Det var konstigt ju. Jag vet inte om jag hörde allt, men jag tänkte göra en video till er sen där jag ska visa. Jag kan testa om jag kan hälsa till er videon. Hej igen. Det gick att pausa filmen. Återupptar utkast jag inte gjort för, men det funkar. Kör vi ju. Lite hälsningar. Vi hälsar till Dennis och Elias som verkar gilla mina matvideos. Hej på er grabbar. Hälsar till en killes flickvän som heter Linn i Karlskrona. Har det så gott uppe i Karlskrona. Det är i Blekinge. Lille under Kalle Hansson Genarp. Det är ju Skåne ju. Ligger någonstans utav Lund tror jag. Hugo som precis vet en ladyboy. Hoppas det är kul med dig. Hoppas du... Johan Westergren som fyllde 43 år. Grattis efterskott. Och Joakim Joppe Lilljocke som är laddkungen. Han är bäst på att ladda. Ja, har det gått så laddar jag fortsätter att ladda min motor. Då ska vi prova den här drickan också. Bon Aqua Hallonlime. Det är ju, tror du, Coca-Colas kolsyravatten. Den heter Bon Aqua. Vi dricker burken. Ja, det var helt okej. Man kunde välja på den och vanligt kolsyrat vatten. Titta, det verkar gott det ju. Ja, det var gott det också. Det kan du få 6 av 10 betyg. Och hamburgaren kan du få 8 av 10. Det var riktigt gott när jag var på mig idag på en skull. Ja. För ni har så gott och fortsatt trevlig dag så... Ses vi i en annan video. Kan ta någon pomfrit till. Det blir annan videos till idag. Och sen ska jag göra video imorgon också. Jag har gjort lite roliga videos för er. Ja. Mm. Ha det gott och en trevlig fortsatt tisdag. Ska jag se på Gränsbevakan Sverige ikväll på 5:00. Hej hej. Ha det gott.